Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Idag är det Glossybook som gäller. Om ni var med mig förra året på kanalen så var Glossybox-kalendern en sjuk besvikelse, mest på grund av kundtjänsten. Det var katastrof, den åkte till fel adresser och lalala, du vet, det var ingen som helst hjälp eller connection eller någonting. Så då bestämde jag mig för att sluta öppna Glossybox på min kanal överhuvudtaget. Men ni är så många som har bett om Glossybox-kalendern och givetvis tänkte jag att vi skulle öppna den här tillsammans idag. Ja, vad ska man säga, jag har också beställt en Glossybox-box faktiskt, kanske till och med två, jag kommer inte riktigt ihåg vad jag bestämde mig för nu. Så att det kommer lite sånt på kanalen, och så får vi se hur, om Glossybox helt enkelt har skett till sig. Men det här är alltså Glossybox-kalender för 2019, jag hoppas ni är taggade. Glöm inte bort att jag tävlar ut massa kalendrar på min kanal just nu. En stor body shop, en revolution kalender, det kommer flera tävlingar med kalendrar snart. Jag länkar alla spellistor och alla andra adventskalendrar som jag har öppnat ner i min beskrivning. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går och nu kör vi igång. Det första jag bara vill säga är att nummer 7 är, här har någonting läckt. Och det var ta med fan samma sak förra året. Jag har öppnat nu 10 kalendrar, ingenting har kommit trasigt. Två år i rad, ingenting var trasigt förra året heller i någon kalender. Två år i rad är någonting sönder i Glossybox, just saying. Det är inte så nice. Men, nu ska vi i alla fall se lucka nummer 1 på Glossybox adventskalender 2019. Okej, det första är, gud vad roligt, från Benefit, deras roller liner. Det här är alltså en liquid eyeliner i svart, full size. Aldrig testat, superroligt. Den här tycker många om. Åh, det här var jättekul att få i första luckan. Nu ska jag lägga alla saker där då. Golvet is my friend. Excited, jag ska sätta mitt hår bakom tror jag. Om ni undrar, jag vet inte om ni ser det, jag har försökt lägga håret lite. Jag har varit och opererat mina tänder i morse. Så om jag pratar lite roligt eller ser lite svullen ut så är det därför. Det är därför jag inte heller har mer smink på än vad jag har. Sing. Två. Från märket Swell. Det här är ett Ultimate Protect and Renew Serum. Jag tror att det här är för håret. Protect and Renew Serum smooths, adds gloss and conceals split ends. Det här är alltså för ganska sönder hår eller slitet hår, det har inte jag. Men kul ändå, tycker jag. Jag gillar överlag hårprodukter för det är någonting som jag köper väldigt, väldigt lite av. Jag gillar att det är som små våningar, att allt bara inte faller ner när man öppnar luckorna. En stor lucka, den största av allihopa tror jag. Den är väldigt lätt dock, nummer 3. En sheetmask, yes. Åh nej, aldrig i livet. De här jävlarna hade de kunnat skippa. Göra som de andra Look Fantastic och så hade gjort tycker jag. För de där kommer bara hamna överallt. Det här är i alla fall en sheetmask ifrån Tony Moly I'm Real Rice Mask Sheet Clear Skin. Sheetmask Clear Skin. Kul, jag gillar verkligen sheetmask, det här kommer ni garanterat att få se i en liten Instagram tutorial. Och om ni inte redan gör det, glöm inte bort att följa mig på Instagram hörni. Kom igen. Ska vi se. Nummer 4. Vad är det någonting? The Beauty Crop Staycation Bronzer and Highlight. Det här kommer alltså vara en skimrig bronzer, om inte det. Ska vi se. Jo. Okej, så det här är en liten kompakt. Vad ska vi se här. Medan jag fipplar med den här så kan jag också säga det att jag har ju öppnat bland annat Look Fantastics kalender på kanalen hittills. Åhléns kalender. Oh, det är ett balm. Det är inte en puderskugga. Spännande. Jag har öppnat alla tre från Body Shop, Rituals. Det kommer Kix, Lumine, massor. Så glöm inte bort att hänga kvar på kanalen. Shit alltså. Lite krämigt highlighter alltså. Den var inte så mörk så jag kan nog make it work. We will see. Nummer 5. Gud, jag vet inte varför jag tog en så varm tröja på mig. Men jag är så varm nu. Nummer 5. Här i är det någonting. Jag måste stänga varje sån här för jag tänker inte ha det här konfettigt över hela mitt hem. Från Daily Concept så är det en multifunctioning soap sponge charcoal. Alltså jag kan inte släppa hur många såna här olika hård, alltså
tvålar som jag har fått hittills i alla kalendrarna. Charcoal soaps, alltså hårda tvålar med charcoal, är verkligen inne just nu. Har ni använt det? Tycker ni om det? Jag använder Body Shops charcoal tvål jätteofta till mina penslar, för att jag tycker att den är, eller den är skitbra för den är antibakteriell och så. Men vad tycker ni spontant om såna här? Har ni använt dem till ansiktet? Jag tror att jag har gjort det faktiskt. Nummer 6. En så liten sak är en så stupid tung. Ska vi se vad det var för någonting. Från Winky Lux Unibrow Universal Brow Pencil. Jag vet inte hur det här ska vara universal, men spännande. Spännande, jag har aldrig testat någonting från märket Winky Lux innan. Det är ett ganska stort märke i USA, tror jag. Tycker att jag hör om det mycket, men ja. Nummer 6 var det alltså. Det här är nummer 7, det är ju den här som är trasig, som ni ser här. Så är det ju hänt någonting här med kartongen. Det är någonting som har exploderat i den här. Ja, ah, okej. Okay. Jag kommer låta den här ligga här i för att hela den här är kladdig. Det här är Bodygraph Pro Makeup Brush Cleaner. Kommer absolut att använda, men jag är inte redo att bli så kladdig. Så jag kommer ställa den här kartongen nu som den är framför mig. Alltså jag menar verkligen ingenting illa egentligen mot Body Shop. Jag menar bara att det är lite konstigt att jag fått en trasig produkt det här året och förra året. Förra året fick jag inte ens någon kompensation för det. Och det tyder ju lite på, tycker jag, hur kundtjänsten är på Glossybox. Jag vet dock att det har skett en hel del ändringar i Glossybox sista året eller sista 2 åren. Glossybox ägs numera utav The Hut Group som äger Look Fantastic. Så jag vet att det har skett mycket ändringar, det ni säkert märkt i boxen också, att Look Fantastic och Glossybox blir mer och mer lika. Och det är helt okej, okay. Jag förstår att saker ändras i företag, men det där är inte okej. Okay. Jag tycker inte det. Jag ska inte köpa en adventskalender och så är en produkt sönder. Jag tycker inte det. Nummer 8, och det är ingen chans att det var jag själv som tog sönder den, för att den kom för 20 minuter sedan med FedEx till min dörr, jag skrev under, jag satte den ner här och så har jag öppnat den. Nummer 8. Nu ska vi se. Här i är det från Skin & Co. Roma Truffle Therapy Micro Exfoliating Face, står det. Jag antar att det här är en, det här är en skrubb med aprikoskärnor. Och vet man någonting om hudvård, eller vill veta någonting om hudvård, så är det inte den mest skonsamma typen av skrubb. Så man får vara lite försiktig, kommer inte använda på mitt ansikte. 9. Nu får vi upp energin lite, hörni. Det har varit en bra kalender hittills. Det är bara jag som blir negativ av såna där saker. Nästa är ifrån märket Mana. Det brukar vi få från Glossybox och sådär ganska ofta tidigare. Det här är från Mana och det är deras Lash Extending Primer. Det är alltså en typ, jag kan tänka mig att den är vit då, bas innan man lägger på mascaran, typ som en primer. Många älskar såna här typer av produkter. Jag använder alltid lösögonfransar, eller som idag, ingenting alls. Och det kommer jag fortsätta med, så jag kommer inte använda sån produkt. Men, kul nonetheless. 10! Den här var lite tyngre, jag måste ta bort mitt hår lite, jag svettas nu för att jag tog på en så varm tröja. Men jag ville vara lite färgglad när jag inte hade något smink på mig typ. Jag har bas på mig, obviously. Här är någonting som är både inslaget och med såna här små papperskonfetti. Det tyder på att det är ett nagellack, tror jag. Eller parfym kanske. Nagellack, ja. Det var mitt sånt här som var sönder förra året från Nails Ink. Då var det nagellack överallt som hade spruckit iväg så här. Det här är Nails Ink, en jättefin guldfärg. Kommer inte behålla för jag bygger akrylnaglar och gör i stort sett aldrig nagellack längre. Och jag har redan en kollektion av nagellack om jag för mig att jag skulle vilja måla tårna och sådär. Så det var nummer 10, men jag trodde, jag tyckte att det var en väldigt, väldigt fin färg. Den här tror jag att många kommer tycka om, typ i jultider och så. So I like it. Nu ska vi se här om alla saker kunde sluta ramla ner. 11. 11. Hello. En pensel ifrån Luxy. Jag älskar Luxy. Det vet ni om ni har hängt med på kanalen. Det här är 207 medium angled shading och jag tror faktiskt att jag har en sån här. Så jävla bra. Älskar Luxys penslar. Finns på Look Fantastic bland annat. Jag såg också att Lyko hade börjat sälja det, men jag tyckte att de var billigare på Look Fantastic faktiskt, och de var mer roligt tycker jag. Så fantastiskt, fantastiskt kul. Älskar Luxy. Den hamnade direkt bland mina penslar.
älskar verkligen Luxi. Det är ett märke på penslar som ni verkligen borde titta på om ni är sugna på något. 11, nu är det 12. Ska vi se. Oj! Från Anne-Marie Börlind, som jag pratat om massor på min kanal, så har vi fått en Eye Wrinkle Cream. Jag måste titta hur produkten ser ut. Jag tror inte jag har testat den här. Nej, det har jag nog inte. Eye Wrinkle Cream, full size. Sjukt bra märke. Deras Hyaluronic Shake är en av mina absoluta favoritprodukter. Den kommer jag att vilja köpa om. Det är några månader sedan den tog slut nu sist. Jag har lite andra saker från Anne-Marie Börlind i min kollektion, men inte supermånga just nu, för att jag har använt slut på dem, för att jag älskar dem så mycket. Jättekul att få den här. Den här kommer många av er tycka om. Det vet jag. Vad var det för färg på den, tänkte jag säga? 12 eller? 13 då. Så är det. Från Hey Honey så är det en Sweet Treat Wild Berry and Honey Yogurt Recovery Mask. Älskar när vi får masker, för att jag älskar att maska. Den var också plomberad, det är ju jättebra, men jag ville lukta utan att känna på det. Skitkul! 30 ml, schysst storlek också, även om det inte är en full size. Ont i mina tänder, eller ont i min mun snarare. Här är också någonting som är wrappat. Ooh, I like! I nästa lucka så är det ett full size utav Bella Pierre Cosmetics HD Finishing Powder. Kul! HD-puder kan ju vara lite sådär småtricky. Åh, det är en söt liten sponge i. HD-puder kan ju vara lite tricky, men överlag så superkul med ett full size puder. Från ett så roligt märke, tycker jag. 15! Let's go! Här är det någonting, oj! Ifrån märket Mud Masky, som gör en av mina favorit återfuktande masker, så har vi fått vad jag tror är en full size. Hair Mask Scalp Treatment and Miracle Shampoo. PH-balanserande. Not tested on animals, paraben och sulfate free, och natural ingredients. Det kan man säga om allting i hela världen. Men vad roligt! Superkul, älskar som sagt hårgrejer. Den ska jag testa. Och så heter det här nu då, 15 eller? Då kör vi box nummer 16. Också lite papper i. Varför lägger man papper runt vissa? Som att vissa produkter är mer värda än andra liksom. Okej. Jag måste bara packa ihop min lilla låda. Från det här märket som jag aldrig någonsin i hela mitt liv kan uttala. Det är liksom Mina, eller 3 in A, eller någonting helt annat. Det är ett välkänt märke, jag vet bara aldrig hur man uttalar det. Åh, jävlar. Kolla vilken cream eyeshadow. Jag tar lite på den. Okej, är ni redo? Den här ser så jävla fin ut. Åh, ja! 100% ja! Åh, jävlar, it's so smooth! Bländar som en dröm! Den där ska jag plotta på mina ögon i ASAP. Hur var det här en bra idé, Margareta? Och nu slängde jag ner alla mina tops på golvet. Alltså varenda en. 200 stycken. 200 stycken. Nu tar jag en liten sån här wipe bara medan vi går vidare. Vad var det för färg på den här luckan, tänkte jag säga? Vad var det? Var det 16 eller? Jag lägger den här ifall det blir några fler katastrofer. 17. Åh, alla de topsen. Nästa produkt är från märket Nude Sticks. Det här är en full size i färgen Mystic Lip and Cheek Pencil. Jag har faktiskt den här och det är helt fantastiskt. Nude Sticks och den här lip and cheek crayons är helt fantastiska. Kul att vi får en full size. Vi har några gånger tidigare i Glossybox karriär fått de här minisizerna som fortfarande räcker sjukt länge. Jag tror att det är en sån jag har just här i Mystic, men den är så himla fin. Jag tror att den börjar ta slut, så himla passande. 18. Nu börjar vi ändå närma oss slutet, hörni. Vad är det för? Jag bara, är det ett MAC-läppstift? Men det var det inte. Det är ifrån märket Icona Milano. Ett läppstift. Ser ut som Twig ifrån MAC.
Alltså, förlåt, men hur goals är inte den här förpackningen då? Så himla fin. Bra jobbat! Fin färg! Tror många skulle tycka om. 19! Woo! Från Avant så har vi fått Hyaluronic Acid Illuminating Day Cream. Vi... Spoiler på Look Fantastics kalender, I'm so sorry. Vi fick en ifrån Avant också, men det var nattkrämen eller? Var det den här exakt? Oavsett. Så jävla fantastiskt. Avant är ett skitdjupt märke. Stor storlek. I love it. Kommer 100% att använda. 100%. 20, så det här är 5 luckor kvar med den här. Åh nej! I den här så har vi fått ifrån The Balm Alternative Rock Volume 2 Blush / Eyeshadow. Åh, so damn cute! Hon har sett något sötare. Bare minimum. Det här är alltså ett rouge. Så himla sött. Åh, I really like it. 21. Från First Aid Beauty så har vi fått Coconut Skin Smoothie Priming Moisturizer. Det här är, jag har pratat om det i flera av mina andra adventskalenderöppningar. Det här är också ett märke som ofta poppar upp. Jag tål typ inte att ha kokos, eller alltså kokosnöt på mitt ansikte. Och det är ganska mycket sånt First Aid Beauty produkter. Och det här är en sån, och jag ser det direkt att det är första ingrediensen. Så kommer absolut inte att använda. Det betyder inte att det inte funkar för någon av er, men inte för mig. Det vet jag redan, att jag bryter ut av det. 22. Mitchell and Peach Luxury Hand Cream. Yes, yes, yes. Det har jag också pratat om i mina andra adventskalenderöppningar, att handkrämer älskar jag. Handkrämer får vi i nästan alla. Det här var ju en schysst stor handkräm, 60 ml English Leaf. Undrar om den är plomberad, jag vill gärna dofta. Åh jävlar, så fräscht. Oj. Ja, kommer alltid spara alla handkrämer, för jag går igenom dem som en tok. I love that. 23, näst sista. Från Kaleido Cosmetics. Gud. Det här är en Space Highlighter. Kaleido har ju blivit ett väldigt stort märke på kort tid. Åh, yes. Den här är väldigt lik Liquid Highlighter. Eller skuggan som vi fick innan. Yes. I like it. I like it, I like it. Sista lådan. Och här kommer man bli besviken oavsett, kan jag berätta. Det är någonting på palett. För att i den utrikiska, den engelska varianten, så fick man en stor Tarte palett. Oj. I den här. Okej. Jag trodde jag skulle bli besviken. Den här tog jag mycket hellre. Det här är från Seattle London. 9-piece eyeshadow palett. Älskar storleken. Jag trodde att jag skulle säga då att alltså de fick en full-size Parkway Avenue palett i den brittiska. Och jag tänkte ju givetvis att, gud, jag ska få upp den här. Att man blir besviken då med den här. Okej. Wow. Okej. Tjena. Jag är inte längre besviken. Det här var en helt fantastisk sista lucka. Kommer 100% att behålla. Vill ni se en video om det? När jag testar som sagt smink och sådär från kalendrar, så säg till. Jag är taggad på att göra det, jag har ju en hel hög vid det här laget. Så himla kul. Så, betyg på Glossybox adventskalender 2019. Helt okej. Jag betalade 1000 kronor eftersom jag då valde att bli prenumerant. Men jag betalar ju ändå mer pengar för att bli prenumerant. Så att det finns en del saker som jag tycker är jättekul. Paletten, Avant-krämen, Anne-Marie Börling ögonkrämen, Benefits eyeliner, Mud Mask-y grejen. Alltså det finns en hel del saker till som jag tror att många kommer att tycka är roligt. Om jag försöker lägga på någon skala utan att spoila för mycket från de andra. Jag tycker att den här är på samma skala som ASOS kalender, om inte till och med den var lite bättre. Och den kostade strax över 600 kronor. Den är betydligt sämre än Look Fantastic som kostar 995 tror jag. Eller 945 kanske till och med. Alltså lite billigare till och med, och betydligt bättre. Och betydligt finare. Så den är bra. Ni kommer inte ångra er om ni köper den eller har köpt den.
Men det finns bättre kalendrar. Och det var nog ungefär min åsikt förra året också. Så nu tror jag inte att jag kommer öppna den här fler år. Om de inte skulle vara generösa nog att skicka den till mig då gratis ett år. Men jag känner att det är lite för mycket produkter som jag inte är intresserad av för att jag ska tycka att det är värt prislappen. Det måste jag säga att det är. Men tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går. Var med och tävla om de andra adventskalendrarna i min video. Eller nere i beskrivningen så är ju länkarna till de videorna. Ha en fantastisk dag. Och sen ses vi igen i min nästa video. Bye!